Jag funderar på att lära mig köra vattenskidor. Jag är mycket intresserad av all slags idrott. I min ungdom var jag idla flicka. Pjäsen Idla flickor och Kristina Lugn, anledningen till att jag ville göra den var att jag ville egentligen göra I väntan på Godot med två damer, men det får man inte lov att göra. Det är förbjudet. Och jag funderade mycket kring det där och då hittade vi Idla flickorna, som är det närmaste man kan komma än I väntan på Godot för två damer på svenska av en av våra stora poeter. Kristina Lugn, hon är utmärkt skicklig på att fånga den svenska själsdjupen. Framförallt I den här pjäsen som är fruktansvärt rolig och fruktansvärt sorglig. Det var Herman som insisterade på att jag skulle ta med mig solhatten. Jag har så oerhört finkänslig hy. Det var Herman som insisterade på att jag skulle ta med mig tropikhjälmen. Så att det är en härlig historia om två kvinnor som träffas på en strand I norra Italien, vid Gardasjön. Ja, det viktigaste att ta med mig en slokhatt också. Om jag skulle råka ut för några festligare tillfällen. Och det utspinner sig ett samtal om liv och död och äkta hälfter som ständigt ruvar I bakgrunden. Och barn och kärleken, ja, livet, även där. De viktiga beståndsdelarna så att säga. Och ja, det är verkligen en resa man får göra.